God morgon, lördag. Jag har suttit vid datorn och redigerat hela den gångna veckan. Så jag kände bara att idag så vill jag vlogga lite. Så ni får hänga med hela dagen. Jag har en ny frukost som jag är besatt av. Jag vill typ inte visa er den för att det är kvarg. Och det är kvargbrist. Och det finns alltid typ så här 3 förpackningar kvar i affären när man är och handlar. Så jag vill typ hålla den hemlig. Men här har ni den i alla fall. Lindahls kvargyoghurt med yoghurtsmak. Ni vet såna här barn... yoghurtar, sån här Danomini eller vad fan de hette. De är ju jättegoda. Det är ju liksom som att äta så här typ glass. Alltså den här smakar exakt som såna. Ja, alltså så här, jag tycker inte om kvarg direkt. Jag gillar liksom inte konsistensen, det är så strävt och typ, alltså det är typ aldrig gott. Jag är heller ingen yoghurtälskare. Men alltså den här, alltså den är så jävla god. Det smakar som typ godis slash glass eller någonting. Alltså, det är typ det godaste jag hittat. Ni måste testa. Jag tycker om att ha så här några bitar ananas i också. Det är lite stökigt här i soffan just nu, men Sebbe är sjuk. Så han sover här ute. Mm. Så gott. Det är liksom krämigt, men det är inte så här strävt som kvarg är liksom. Och sen är det liksom heller inte så här löst och slimigt som yoghurt är. Det är liksom så här perfekt kombination. Mm. Det ser ut som att det ska bli en varm dag idag igen. Alltså hela den här veckan. Det har varit så sjukt varmt. Det har varit så här runt 30 grader varje dag. Helt galet. 2 veckor innan dess så började det ändå så här... ja, men bli lite kyligt. Jag bara, åh, fuck. Sommaren är över. Nu är det så här höst och vinter och nu ska man bli deprimerad liksom. Men så kom denna veckan med så här jättevarmt väder och sol och det har varit jätteskönt. Och så har jag varit och tog gott någon kväll också. Typ så här vid 9-tiden. Och det har fortfarande varit jättevarmt då. Det känns som att jag har varit utomlands. Jag tycker verkligen inte om vinter. Halva året. Men sen samtidigt så får världen så här miljöångest när det liksom är så här miljö, eller miljö, värmerekord i september. Mm. Inte så bra. Jag tror att jag kanske har knäckt koden till mina så här heatless curls. Jag har testat det här sättet som jag gjort nu en gång innan. Och då höll de bra hela dagen. Men det var ju måndags. Och då satt jag liksom bara in och redigerade. Så jag var inte direkt ute. Jag satt lite på balkongen bara för att så här, testa det lite. De höll hela dagen i alla fall. Dock innan när jag gjort heatless curls. Så har de ju liksom så här försvunnit efter 30 minuter. Utan att jag har gjort någonting även inomhus. Så det var ändå liksom... ett framsteg. Men idag så ska jag iväg lite. Så då kan vi testa det på riktigt. Och se hur bra de håller. Jag hoppas verkligen de håller så att jag liksom har funnit mitt recept. Annars blir jag lite ledsen. Jag vill verkligen att det ska funka för att det är så himla enkelt att göra. Alltså bara så här göra det här på kvällen. Och sen bara ta ut det så här. Och så har man liksom fixat hår. Jätteenkelt. Och håret gör så himla mycket. Alltså typ så här, bara håret är fixat så ser man ju typ 1000 gånger bättre ut. Och jag behöver det för jag har identitetskris typ. Jag bara skoka ut det lite. Det enda är att när jag gör så här så blir det väldigt lockigt i luggen. Och det blev det inte innan när jag inte använde de här produkterna. Även fast jag liksom så här... använder samma band. Så jag tror typ att jag behöver använda en sån här hårrullegrej där istället. För att det blir lite väl mycket kanske. Men när jag gör det så här så ser det ju inte lika galet ut. Så jag tar in lite hårolja bara. Och sen sista, oj, avslutande grej. Det är hårspray.
Jag har ju äntligen köpt hårspray. Mitt andra tog slut. Och det var inte så jävla bra heller. Jag börjar bli min mamma. Hon använder typ en flaska hårspray om dagen. Är det också min framtid? Okej, okay, så här har vi det. Sluta, sluta spraya! Nu ska jag sminka mig lite. Innan jag sticker iväg så ska jag bara få i mig lite lunch. What was my favorite part? Yeah, you know what? The I guess finale, the här är dagens outfit. Man ser inte så bra, men jag filmade typ så här snabbt en liten short på outfiten, så vi får se hur det blir om jag lägger upp den. Jag vet inte. Alltså jag svettas redan så himla mycket. Det är jättevarmt idag också. Jag är framme på Valla nu och dagens uppdrag är att testa lite jeans. Jag vet inte om jag liksom kommer att köpa något, men jag vill testa och se, för jag har inga jeans som passar mig just nu. Så jag behöver verkligen ett par och jag är verkligen på jakt efter ett par typ så här bootcut lite lägre jeans. För vad jag har lärt mig, så om man har ett långt torso så är det snyggare, eller va? Ja. Så är det typ snyggare att ha lite mer lågmidjade byxor och inte högmidjade. Och jag är liksom så här i den här generationen som bara har högmidjade byxor. Så jag ska testa lite lågmidjade och se vad jag hittar. Vi får se. Jag tror jag ska kolla typ kapp och Lindex, för det känns som att de har typ så här mest bra storlekar. Första butiken som jag valde att besöka var Lindex. Här var inte ett jättestort utbud på byxor, men jag hittade ändå två par. Först så testade jag Karen De Flair. De här är i storlek 44 och jag tycker att de sitter bra liksom över rumpa och i midja och i benen, men de här var så långa, alldeles för långa för mina korta ben. Andra paret som jag hade med mig är Faye De Flair Low Waist. Samma här, jag tyckte de satt bra men alldeles för långa i benen. Jag handlade dock lite annat här på Lindex och sen så begav jag mig in på Kappahl. Här var helt ok utbud på byxor. Detta är deras cropped flare jeans i storlek 42 och de här satt som en smäck. Alltså kolla här, så snygga. Jag blev så glad att de här passade och perfekta längden. Alltså lyckan att jag lyckades hitta ett par jeans och de var typ helt perfekta och inte för långa för mina ben, alltså det händer typ aldrig. Jag ska visa er mer när jag kommer hem, för jag köpte lite annat också, men jag måste bara handla, dricka toapapper, för vi har bara en halv rulle kvar. Och sen så ska jag hämta ut två paket också. Det får jag inte glömma. Nu ska ni få en mega stor haul här. Men vi kan börja med det som jag faktiskt köpte nu när jag var på Väla. Alltså ursäkta mig, men det är så varmt. Alltså svetten bara rinner. Jag hittar jeans och jag är så glad att jag gjorde det. Jag hittade typ de perfekta. Alltså de hade kunnat vara lite lägre i midjan, men de satt på. Och som ni såg så hittade jag de här på Kappahl. Det var deras cropped flare jeans med mid-waist. Och jag tog dem i storlek 42. Det var lite så här jobbigt idag, för jag bara, det är så jävla jobbigt att leta byxor när man liksom är kort och tjock. Det är typ omöjligt. Men alltså de här var typ perfekta. Och alltså de satt så snyggt över rumpan. Så de här är jag väldigt glad för. Och de hade ursprungligen kostat 499. Men Kappahl hade 25% om man var medlem.
Så jag blev medlem, så jag fick dem för 300 någonting. Så det var ju faktiskt en jättebra deal. Och de här kommer jag ha på mig typ varje dag. För det här är typ de enda byxorna jag äger som så här sitter perfekt. Inne på Lindex så hade jag, alltså så här, de första byxorna jag provade var satt snyggt över liksom rumpa och ben och midja och så. Men de var ju alldeles för långa, så liksom det funkar inte. Men de har ju typ världens bästa underkläder på Lindex. Så jag köpte faktiskt en BH. Alltså såhär, Seb har varit på mig i typ flera månader. Han bara, alltså köp dig en ny BH. För alla mina är, de är för stora, de är helt sönder, de är typ så här helt uttöjda för att jag använt dem så mycket. Alltså så här, de har hål i sig, de ser för jävliga ut. Och han bara, du behöver, alltså köp en BH, du behöver köpa en. Och jag bara, nej det är så onödigt, jag behöver inte det liksom. Men nu så undrade jag mig faktiskt en BH här. Jag hatar ju så här byglar och sånt skit, så jag köper alltid såna här som är typ som en topp. Och alltså det här var faktiskt en så här push up. Jag tog den i storlek L. Så där är lite så här kuddar här nere, men inte så mycket. Men jag vet inte, känns inte som det kommer göra så mycket för mig. Jag har inte direkt någonting att pusha upp direkt. Vad kostar den? Den var dyr. 249, ångest. Och sen så köpte jag faktiskt också trosor, för det är också en sån här sak som jag har väldigt brist på. Alla är sönder. Typ alla är för stora. Alltså jag är väldigt kräsen när det kommer till trosor. Det finns så här en modell som jag älskar. Och det är såna här. Som liksom bara är så här, typ trådar på sidan. Helst så ska det också vara typ som en tråd här bak. Jag tycker de är allra sköna. Så liksom det känns inte som att man har på sig trosor. Och det är skönt. Och sen så syns de heller inte igenom kläder. Men de här var ju typ sådär. De är bara lite här bak. Att det är lite mer tyg. Men det är typ mest sidorna som spelar roll. Så jag köpte de här. De är jättesöta. Typ såhär, vad är det? Vad heter det? Körsbär. Och sen de här. Med såhär hjärtan. Det sista paret. Bara såhär hudfärgade. För kläder som liksom behöver hudfärgade trosor. Om man har typ ljusa byxor eller någonting. Och de kostade 79 kronor styck. Men de har ju så här 3 för 2. Och jag tog storlek 1 på trosorna. Sen så har vi paket som jag hämtat ut. Det här är så här en liten tråkig grej. Det här är bara till mitt företag. Det är en hårddisk. Alltså mängden pengar jag har lagt på hårddiskar det här året, det är inte roligt. När man håller på och vloggar och filmar och sånt här, de filerna tar upp jättestor plats. Och särskilt också om man filmar i 4K som jag gör. Ja, minnet tar slut väldigt snabbt. Jag har redan 2 hårddiskar. Den ena är på 1000 terabyte. Den andra är på, nej, inte 1000 terabyte. 1 terabyte. Den andra är på 2 terabyte, alltså de är typ helt fulla nu. Och så här, vissa saker vill jag kunna spara också för att jag typ behöver använda dem i någon mer video. Eller om jag typ vill göra en short om något som jag har filmat i en vlogg och liknande. Men nu köpte jag en 5 terabyte och alltså den här, efter det här kommer jag inte behöva mer hårddiskar. För det här är mycket. Och det är den... de här hårddiskarna som jag köper till min dator. Jag har ju en iMac. Den är ganska gammal nu. Jag vet inte vilken modell det är. Men jag har haft den i ganska många år nu faktiskt. Och det är de här jag köper till som fungerar. För att jag har haft lite problem med att alltså, alla hårddiskar fungerar inte till Apple-datorer. Så man behöver vara lite noga med hårddiskar när man köper. Jag har inte haft något problem med de här. De här är gjorda också för att fungera till Apple-datorer. Och ja, fungerar bra. Det enda är att jag behöver en annan USB-sladd för att kunna ha den här till min dator, tror jag. För jag tror det är... eller nej, det kanske är rätt. Nej, nej, jag vet inte. Jag får se sen. Sen nästa paket är lite såhär olaglig shopping. Jag uppmanar ingen att handla det här eller på den här sidan. Gör det på egen risk. I Sverige så kan man ju inte handla frisörprodukter om man inte har licens. Och om man då vill köpa det
så får man handla på lite sketchy hemsidor som är lite konstiga. Och alltså så här, när man handlar på såna här sidor, man kan liksom inte... Alltså så här, jag betalar alltid med PayPal för att jag har aldrig haft något problem med så här med PayPal om jag till exempel inte har fått mitt paket och sånt här. Jag tycker de är ganska bra på att så här, ge tillbaks pengarna till en direkt om någonting skulle vara fel. Så jag betalar med PayPal för jag tycker att det känns säkert. Och sen så kan man heller inte så här garantera att det är... vad fan heter det? Alltså det är ingen auktoriserad återförsäljare. Så du vet ju inte helt hundra på produkterna som de säljer. Men alltså det finns ju många sådana sidor. Även som liksom så här folk inte skulle tycka är sketchy överhuvudtaget. Men bara som man vet. Och som sagt, det är liksom på egen risk. Skyll inte på mig om det blir fel. Men jag får ta så här sketchy sidor för att jag behöver de här grejerna. För jag vill ha de här grejerna för att kunna liksom färga mitt hår och Sebbes hår. Och jag har inte råd att gå till frisören. Så ja, jag hittar så här små kryphål. Men den här sidan heter i alla fall Care to Beauty. Jag kommer inte länka produkterna heller. För jag, alltså så här, det känns inte som att, ja, ni fattar. Alltså ni får googla själva. Det är inte svårt att hitta. Bara sök på produkternas namn så får ni upp flera sidor som säljer såna här grejer. Så jag lovar att ni kommer att hitta det. Och sen för övrigt, det skickas med UPS. Och jag hatar UPS. Jag skulle få hemleverans innan i veckan. Och så bara jag får så här, vi kunde inte leverera. De har ju inte ens försökt leverera. Och så är det alltid med UPS. Jag hatar UPS. Och så här, de skickar bara ett mail till mig med, gick inte att leverera. Men ingenting mer. Ingenting om vad jag kunde hämta ute. Ingenting om... alltså så här försändelsenumret eller någonting, så jag fick så här själv gå in och leta som jävla galning för jag misstänkte var det skulle vara, för att jag tänker att de bara lämnat det på närmsta ställen, men man vet ju aldrig. Och sen så behövde jag ha försändelsenumret och sånt också för att kunna hämta ut det. Ja, jag gillar inte UPS. Jävla skitföretag, helt ärligt. Men det var det enda de kunde leverera med, så fick det bli. Så här ser det ut i... Och det är bara hårgrejer. Jag bleker ju Sebbes hår. Som ni kanske vet så är han ju liksom så här platina blond. Och vill ha så här lite typ grå-lila-aktig hårfärg. Då måste jag byta batteriet. Produkterna som jag har använt innan till att liksom bleka hans hår och tona det. Har varit ett märke som heter Londa Professionals. Och det har fungerat helt okej. Men jag har inte varit så jättenöjd, så att jag kände att jag vill köpa från det här märket igen. Så den här gången så köpte jag produkter från Schwarzkopf. För vi har typ bara så här en blekning till. Och typ en toning till. Och sen så är produkterna slut. Så vi behöver fylla på lite. Så jag köpte Schwarzkopfs Blonde Me Premium Lightening 9+. Så bara en hel jävla låda med blekningspulver. Så jag hoppas att... det här ska vara bra, men jag har alltså hört och sett många frisörer typ på TikTok och så här, när jag får upp sådana videos, att de tycker att Schwarzkopf Blonde Me är bra. Så jag hoppas att det ska vara bra. Och även till det så köpte jag också Schwarzkopfs Blonde Me Premium Developer. 9% i vätteperoxid vätska. Och man blandar ju den med den för att få blekningen. Och sen då för att tona Sebbes hår så köpte jag Redkens Shades Gloss. Den här är i färgen Velvet Frost och den ska vara så här lite lilaaktig. Det är typ så här den färgen som Sebbe vill ha på sitt hår, så jag hoppas att den här ska bli bra. Och anledningen till att jag köpte just Redkens såna här är för att jag har köpt det till mitt hår. För att jag är så trött på att mitt hår liksom så här ser så jävla risigt ut. Och det kvittar vad jag gör. För att mina längder är ju mycket ljusare än min naturliga hårfärg. För att jag var dum i huvudet och blekte det. Ångrar det mer än någonting annat här i världen. Så jag köpte en annan sån här gloss i 061 Moroccan Sand. Och det skulle vara så här neutral, typ mörkblond
nyans. Så jag, ja, jag tror typ att det kan vara, jag tror nog min naturliga hårfärg är lite mörkare än det kanske. Jag vet inte, eller så blir det en jättebra matchning. Men i alla fall att jag så här kan mörka upp mina längder och få mörkt här också. Och sen, vad jag så här har kunnat läsa mig till, så ska typ Redkens sån här gloss vara det bästa man kan använda för att få jätteglansigt hår, och jag behöver det för jag har ju naturligt torrt och lockigt hår, och mitt hår ser liksom frissigt ut alltid, men extra mycket när det så här inte är så glansigt. Så jag vill gärna så här fylla på med glans, men också det här med att jag vill mörka den här delen. Så jag köpte två som liksom var färgat, men de har också en som är det var inte det. Här har vi. De har också en som är samma som dem då, som är Crystal Clear 000. Det är alltså inget pigment i denna, utan den är helt genomskinlig. Så man kan använda den här i sitt hår och bara få det här liksom glansiga lagret, glosset som man vill ha på håret, utan att man ändrar sin hårfärg. Och jag håller ju på att låta min naturliga hårfärg växa ut, för att jag vill ha den, jag vill inte ha någon annan färg. Jag vill ha mitt naturliga hår, så jag vill liksom kunna lägga på glosset utan att ändra hårfärgen. Så jag köpte en jättestor av den här, så att jag har det här en liter tror jag. Eller? Nej, 500 ml. Till det också, man kan inte bara använda det. Det är bara en komponent. Man måste blanda det också med en sån här solution. Gud vad snabbt jag pratar, känns som jag håller på att få en hjärtinfarkt för fan. Så jag köpte deras Shades EQ Gloss Processing Solution. Och dessa måste vara en liter. Ja, 100 ml. Två stycken såna. Så att jag har både till den genomskinliga, min som Moroccan Sand och Sebbes Violet Frost. Alltså de här, inget av det här var särskilt dyrt. Det var faktiskt väldigt bra pris. Så om ni är, alltså jag ska inte tipsa om det här, för att man ska inte, man får inte handla sånt här egentligen. Men alltså om ni färgar håret själv hemma, så, och ni köper så här boxfärger i affären, det är mycket billigare att bara så här beställa typ en liter så här process grej, vätepeoxid skit, och liksom så här färger eller blekning. Det är jättemycket billigare än att hålla på och köpa boxar och sånt här. Men som sagt, gör det på egen risk. Ni fick inte tipset från mig. Sen fick jag så här gratis grej. Och jag tror det är det är flera skopor. Tre stycken skopor. Det var det jag köpte på den här lilla sketchy hemsidan. Och nu har vi hårgrejer, och jag, alltså, jag är så taggad på att lägga det här glosset i mitt hår. Jag ska filma det, jag lovar. Jag ska filma en short när jag ska för första gången lägga i den här Moroccan Sand. Och jag är också så taggad på att liksom bara få tillbaks fullt mörkt hår. Alltså jag tycker det är mycket snyggare på mig. Jag hatar det här, det har blivit också så här typ rödaktigt, och jag passar inte i varmt hår. Jag tycker inte det. Jag tycker att jag ska ha så här brunt, kallt hår, eller jag kan dra mig till neutralt, för det är väl typ vad jag skulle säga att min naturliga hårfärg är. Den är inte jättekall, utan den är mer neutral skulle jag säga. Så det är det jag vill ha. Det är det jag tycker är snyggast på mig själv. Så jag är så taggad på att få bort det här fula jävla skithåret. Det här är Findus, såna här fishless fingers tror jag de heter. De är jättegoda, smakar exakt som fiskpinnar. Jag skrev att du kunde baklyssna det. Jag såg det. Du är så satt så.
Vad sa du? Jag sa att du är så söt, ja. Ska vi köra en liten update på håret, hur det har gått under dagen. Jag tycker absolut att det har blivit liksom snyggare här vid luckan, för att lockarna har ju dratt ut sig lite. Jag har också gått så här dratte för att jag inte vill att det ska se himla lockigt. Nu ser det ju liksom snyggare ut här. Vänta, jag ska stänga. Så här ser det ut. Så här, alltså håret har blivit väldigt... ja, jävligt här, för att jag har varit väldigt varm. Och så har jag så svettats i nacken. Så det har inte hållit så fint där. Och om vi kollar här... så är det typ väldigt frissigt liksom här. Så det är inte så nice. Men det har ändå hållit mycket bättre än vad det gjorde innan. För att alltså då bara alla lockarna bara föll ur direkt. Och det bara liksom såg jättefrissigt ut. Nu ser det ändå lite bättre ut. Det ser roligt ut här. Jag tänkte gå ut och gå en promenad faktiskt. Det är så himla fint väder. Så jag känner att jag vill njuta lite av det. Så söt, jag dör. Alltså, här luktar det verkligen så jävla äckligt. Massa gödsel. Men jag ska försöka att det inte går för långt. Jag har svårt att motstå det här, för det är så himla fint väder. Och det är så himla fin dag. Och det är bara så härligt att gå så här i naturen. Men... min rygg pallar inte med det. Det är ju faktiskt det bästa jag har gjort någonsin, är att jag får typ... ja, det är mer än ett år sedan. Slutade gå på promenader. För jag har ju alltid varit sån som går på promenader. Typ så här, går en mil om dagen liksom. Men min rygg pallar inte med det. Och sen jag slutade med det och började styrketräna istället, så har jag i princip aldrig ont i ryggen, förutom de gångerna jag går på en väldigt lång promenad. Så jag ska försöka hålla mig till mindre runda. De tittar på mig. Alltså jag blir galen på de här fansarna. Nu har jag tappat en på den sidan. Alltså så är de jättefina när de är precis färdiga. Men jag ser ju helt galen ut när jag så har tappat en på ena sidan. För ögat ser ju helt deformerat ut. Jag orkar inte. Jag behöver lite dricka. Jag ska äta lite så här kvällsfika. Och... jag har en tråkig historia om den här. Jag var och handlade igår på Maxi, och så letade jag efter lite nyheter till livestream. Jag och Sebbe gör ju livestreams ibland när vi testar snacksnyheter, och ProPod har kommit ut med så här delicato boll smak på pudding, bar och så här, dricka, proteindricka. Och så är den här ProPod chokladboll, och jag bara, åh, men det är ju den. Men det är ju inte det. Det ska vara delicato boll. Det är det smaken heter. Så det här var fel. Så den här kan jag äta och behöver inte spara den till ice creamen. Så då testar vi ProPods chokladboll proteinpudding. Se om den här är god. Mm.
Ja. Men det smakar ju gott. Helt klart. Jag måste ta och fixa mitt hår här till imorgon så att det ser bra ut även då. Alltså det har ändå hållit sig bra. Men jag känner att jag bara behöver göra om det lite så att det ja, ser bra ut imorgon också. Aj. Nu har jag ju produkter i håret så jag kommer liksom inte behöva lägga till så mycket som jag gjorde igår. För jag använder ju muss. Så jag tänker att jag bara, den här håller på och tar slut helt. Jag ska bara lägga i lite. För att jag har ju redan i håret så jag vill inte ha allt för mycket liksom. Kamma igenom lite så att det sprider ut sig. Alltså det enda är ju att håret blir så jävla äckligt när man har så här mycket produkter i. Jag gillar inte det. Så här hårspray och så, alltså håret blir så äckligt. Jag använder ju skärpet på morgonrocken. Och så tar jag bara så här sektioner. Jag tänker jag ska nog ta lite större sektioner här på toppen så att de inte blir lika alltså små för att jag vill inte ha så tajta lockar här. Och sen börjar jag så här få birar där runt om. Men jag försöker göra det så nära ansiktet som möjligt för att det blir faktiskt bekvämare att sova med det då. För då märker jag typ inte det. Och jag kan ligga på sidan och sova utan att tänka på att jag har det här i håret. Vilket är ett väldigt stort plus. För vissa så här Hateless Curls som jag har testat, alltså jag har varit så jävla obekvämt att sova så jag, alltså jag har inte kunnat sova. Och ja, det är det ju inte värt. Att liksom sömnen förstörs för att man ska ha lockar i håret. Och så här, nu när jag har fått in alltså rutinen på hur jag gör det här så går det faktiskt snabbt att sätta i den här på kvällarna. Ska bara få runt den så där. Och sen så fäster jag med ett hårband. Eller en hårsnudd. Jag använder sådana här scrunchies. Så blir det liksom inte lika mycket märke i håret. Så gör jag exakt samma sak här. Och de första gångerna jag gjorde det här så tog det här lite tid. Men som sagt nu när jag så här har vant mig så går det här faktiskt ganska snabbt. Och om man tar mindre sektioner så blir håret mer lockigt. Så det beror på vad man vill ha. Om man vill ha lite mer så här chill lockar. Och mer typ så här blowout-aktigt. Så kan man ju ta eller större sektioner. Sen det jag tycker om att göra är att bara så rulla dem lite bakåt så att de blir lite tajtare. Och sen så brukar jag knyta ihop de här bak.
Så att hon sitter så här liksom. Och sen, något som jag var väldigt rädd för att göra, för att jag vill inte så här ta vatten på mitt hår, eftersom mitt hår är lockigt och kommer det vatten på mitt hår så blir det lockigt. Men, så jag var liksom så här rädd för att hår skulle bli väldigt frissigt. Men, om man tar lite, inte alls mycket. Nu ska jag liksom inte dränka håret, utan bara lite så här. Så att det blir lite fuktigt. Det här hjälper till så mycket att få det att hålla längre. Jag körde inte alls vattnet innan. Och ja, det gör jättestor skillnad. Men det ska absolut inte liksom vara mycket vatten. Och sen så har jag ju min sån här sovmössa ovanpå för att liksom hålla allting på plats. En sån här satin hatt. Och så stoppar jag även in bandet till skärpet där i. Och sen brukar jag ta dem så här bakom öronen för jag tycker det är mest bekvämt. Och så har jag så här, så blir det liksom inte frissigt och typ så här flyger ut massa bitar när jag sover, utan allting liksom håller sig fint och snyggt här inne. Jag har börjat på en ny bok. Jag läser den här, Icebreaker. Varför sa ingen i förväg att det här är porr? Alltså, jag hade ingen aning. Jag visste så här bara att det skulle vara typ något kärleksdrama. Men inte mer än det. Alltså, det här är straight up porr. Och jag köpte 2 av hennes böcker. Jag har kommit nästan halvvägs. Så jag fortsätter läsa här. Men det var absolut inte vad jag förväntade mig. Ja. Det får vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas att ni har tyckt om det. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera. Hej då.